tänkte att eftermiddagen är ju tajt, precis som förmiddagen. Och jag har så mycket siffror som jag vill leverera. Så jag kör igång nu. I den här rapporten som vi ger ut, den ger vi ut årligen. Den har kommit ut sedan 2014. Den första versionen kom faktiskt egentligen 2009. När vi gjorde en sammanställning, en rapport tillsammans i Statens medieråd. Sen har den hetat Eleverna och internet i några år. Och i år valde vi att döpa om den. Så i år heter den Skolbarnen och internet. Och jag som ska presentera den heter Kristina Alexandersson. Jag är också ansvarig för det här spåret, men jag är ansvarig för Internetstiftelsens skolsatsningar. Lite kort om metoden och datan som ni kommer att ta del av. Det här är en särredovisning av svenskarna och internet. Vår årliga jättestora undersökning av hur svenskarna använder internet. Intervjuerna är gjorda i år, i februari och mars. Mellanstadieeleverna, de är alltså födda 2007 till 2005. Det betyder att vi har inte brytt oss om när de är födda på året eller så, utan vi har gjort den kategoriseringen utifrån att de gick på mellanstadiet när de blev intervjuade. Högstadieeleverna födda 2004 till 2002, gymnasieeleverna är födda 2001 till 1909. De barnen som tillhör barnkategorin, alltså under 16 år, de har haft föräldrar som har varit med i undersökningen och deltagit och fått speciella frågor som vi har ställt till dem som elever eller som skolbarn. Medan gymnasieeleverna, det vill säga de som är över 16, de har ingått i vuxenundersökningen och har inte fått riktigt samma frågor. Så därför kommer jag kunna säga mer om de yngre barnen än vad jag kan säga om de stora barnen. Därför att de har fått olika frågor. Låt oss titta på barnen. Det vill säga de som vi pratar om. De som går i skolan. Vilka är de här barnen egentligen? Om vi tittar på mellanstadiebarnen som är födda någon gång 2002 till 2004. Så skulle man kunna i ett internetperspektiv säga att de är lika gamla som YouTube och Spotify. Och det betyder också att de är stora användare av YouTube. 83% av pojkarna YouTubar varje dag och 73% av flickorna YouTubar dagligen. Men och man kan också se skillnader mellan pojkar och flickor. Pojkar använder inte Snapchat lika mycket som flickorna, endast 44%. Medan flickorna är det 74% av flickorna som använder Snapchat dagligen. Det vill säga flickor i mellanstadieåldern tycks vara mer intresserade av att socialisera med varandra jämfört med vad pojkar är. Tittar vi på högstadieeleverna så är de lika gamla som Skype. Det vill säga en tjänst som vi alla känner igen och som vi säkert har använt. Men det gör inte högstadieeleverna. Det är bara 11% av pojkarna som gör det. Det vill säga den tidigare generationen, när vi tittar på gymnasieeleverna, skulle vi se att många av dem skypade. Därför man använde Skype för att prata om sina spel. Men det gör man inte längre på högstadiet. Och av flickorna är det bara 7% av flickorna som använder tjänsten. De är stora användare av YouTube. 86% av pojkarna YouTubar varje dag och 95% av flickorna använder sociala medier varje dag. Det vill säga flickorna socialiserar fortfarande mer medan pojkarna tycks hänga mer på att titta på filmer. Så de har lite olika beteende. Gymnasieeleverna, de är födda i slutet av 1990-talet och i början av 2000-talet. Om vi tittar på dem och hur internet fanns i svenskarnas medvetande så hade hälften av svenskarna internet när de föddes. De har aldrig någonsin varit internetanvändare utan att kunna använda Google. De har alltid kunnat googla, för Google etablerade sig redan 1998. Och tittar vi på deras användning av Google så är det 83% av pojkarna som googlar varje dag och 78% av flickorna som gör det i den åldern. Om de yngre barnen har Snapchat som sin främsta sociala arena så ser bland gymnasieeleverna att Instagram faktiskt har gått om och de instagrammar mer än vad de snappar. Och 92% av flickorna gör det varje dag, medan pojkarna som nu har växt upp och blivit lite mer mogna, helt plötsligt socialiserar och hänger på Instagram. De har också kommit på att det finns en vuxenvärld som förväntar sig att de ska kunna använda andra arenor. För de har börjat använda e-post.
Det är ganska vanligt. 83% av flickorna säger sig använda e-post någon gång. Medan 72% av pojkarna gör det. Den främsta anledningen till att de använder det är antagligen för att skaffa tjänster. Men de har också kommit upp på gymnasiet så de måste ju ha kontakt med sina lärare. Och skolan och traditionella, vi vuxna, vi använder ju e-post mer än vad barnen gör. Alla skolbarn i Sverige använder internet. Det är liksom ingenting som är någonting som man gör ibland, utan det är en 100% användning. Alla säger att de använder internet. Vi kan se att de framförallt är användare utav mobilen för att koppla upp sig på nätet. 98% av mellanstadiebarnen använder mobilen. 93 som använder datorer, 83 använder surfplatta. Det är först när de kommer upp på gymnasiet som man använder datorn lika mycket som man använder mobilen. Men mobilen är det viktigaste sättet att koppla upp sig på internet. Internet är jätteviktigt i våra barns liv. Och det har bara blivit viktigare. Så när vi tittar på över tiden hur de har liksom graderat internets betydelse för sitt vardagsliv och för studier, så kan man se att det finns en tendens att det blir viktigare. Internet är en naturlig del av dessa barns uppväxt och det har blivit viktigare med internet. Men internet är också viktigare för ens privatliv. I år ser vi dock att vikten eller betydelsen för internet för studier och för privatlivet är lika viktigt. Men i stort sett så har det alltid varit viktigare att socialisera eller använda internet för fritiden än för skolan. Men vi tycks befinna oss i någon sorts trendbrott. Tittar vi på åldersgrupperna så ser vi att det är först på gymnasiet som eleverna upplever, eller ja, snarare det händer väl redan någonstans på högstadiet, att de upplever att internet blir viktigare för skolan. Men i mellanstadieåldrarna så är internet viktigare för det privata livet än för skolan. Och det finns också sen, när man tittar på statistiken om hur mycket man använder internet i skolan, så är det väldigt tydligt att internet tycks man få använda mer för skolarbete ju äldre man blir. En annan sak som är väldigt positiv, som är en otroligt positiv trend, det är att barnen också upplever sig mer och mer delaktiga i det som vi kallar informationssamhället. Här har vi haft ganska ojämna siffror, men i år så är det de flesta upplever att de är delaktiga. Anledningen till att vi tror att det var så få som sa att de var delaktiga 2017, det beror på att vi tror att de inte förstod frågeställningen och den har förändrats i år. Så att den har blivit tydligare och då har barnen också kunnat förstå den bättre. Men de upplever att det här, de är en del av det digitala samhället. Vi fortsätter att titta på deras privata tillgång till teknik. I Sverige så är det så att om man tittar på hur många barn som har en dator i det hem de växer upp i, så är det 98%. Det vill säga nästan alla barn i Sverige finns det en dator i hemmet. Tittar man på antalet surfplattor så är det också i stort sett nästan alla. 91% av alla barn har tillgång till en surfplatta i sitt hem. Men alla, och jag menar alla barn, har tillgång till en egen mobil. Och barn får mobil ganska tidigt i Sverige. De flesta har faktiskt en egen mobil redan någon gång i första klass eller någonstans på början av mellanstadiet, så har de flesta barn en egen mobil. Och de flesta har en smart mobil. Det kan man se i statistiken över svenskarna och internet. Om vi tittar på andra tillgång där elever, vi har frågat dem också, har du tillgång till en dator som du skulle kunna kalla din egen? Finns det? Inte, vi har inte frågat, finns det en dator i hemmet bara? Utan vi har också frågat, finns det en dator som du skulle kunna säga är din? Och här kan man se att föräldrar tycks göra skillnad på vilken teknik man tycker att flickor och pojkar ska ha. Det är nämligen så att alla barn har tillgång till en mobiltelefon. Men tittar vi på vilka som har tillgång till en dator, så är det bara, eller då är det mer
pojkar som har det, speciellt i de yngre åldrarna. I mellanstadieåldern så är det 73% av alla pojkar som har tillgång till en dator som de kan kalla sin egen. Medan flickorna bara 59%. Och här måste ju vi som föräldrar fundera på varför är det så? Och vad innebär det för barnens tekniska intresse, för hur de ser på tekniken, hur de använder tekniken? Tittar vi på tillgång till surfplattor så ser det ganska jämnt ut för pojkar och flickor. Fortfarande är det så att pojkar har lite mer teknik på mellanstadiet. Och istället för att flickor, kanske man kan tolka statistiken så att flickor får en surfplatta före de får en egen dator. Jag vet inte, men det är lite så det ser ut. För på högstadiet så är det ju då fler flickor som har en surfplatta än vad det är pojkar. Men och statistiskt sett, eller bland den gruppen som jag frågat, så är det fler pojkar som fortfarande har en egen dator. När det kommer till hemmet och hur föräldrar förhåller sig till sina barn, så har vi frågat föräldrarna. Vad är din roll och hur förhåller du dig till dina barns internetanvändning? I rapporten så har vi gjort 4 stycken intervjuer, bland annat med mamma, och hon Ester, hon kanske kan formulera det som är, man kan se i statistiken. Hon säger nämligen, jag är ju deras IT-support generellt. Jag hjälper dem att registrera konton på andra tjänster och så. Och då får jag också koll på vilka tjänster de använder. Och Ester, som inte alls är representativ för statistiken, hon säger ändå, jag hjälper mina barn på internet. Jag hjälper dem att hitta nya tjänster. Vi har frågat föräldrarna, har ni regler för surfandet, för användandet av internet? Och vi har frågat inte bara föräldrarna, utan vi har också frågat barnen. Och då visade det sig att ungefär 43% av föräldrarna upplever att de har regler. Medan 32% av barnen upplever att de har regler. 5% av barnen säger att de inte har en aning. Jag skulle tro att när jag tittar på den här statistiken att det är så att de där 43% och 5% som inte vet, de hör nog ihop. Det är bara det att reglerna inte är så tydliga. Men de flesta har alltså inte tydliga regler eller regler för surfandet eller för användandet av internet. Jag som har 3 barn tänker alltid på den här frågan och blir lite avundsjuk när jag ser resultatet. För jag ser att svenska föräldrar, de är inte som jag. Jag är inte representativ. För när vi frågar föräldrarna om de är insatta i sina barns liv, så tycks de flesta föräldrar ändå uppleva att de är någorlunda insatta i sina barn. Det vill säga, föräldrar på mellanstadien där är ungefär 46% och på högstadiet är det 49%. Men går vi upp till de som känner sig väldigt insatta, så är det ju 31% av mellanstadiebarnens föräldrar som är det och 24% av högstadiebarnen. Och det finns en tendens till att man är ganska insatt. Jag som har barn i just mellanstadie- och högstadieåldern, jag skulle ju placera mig själv där på 2 eller kanske 1. För jag har ingen koll alls på hur Twitch funkar. Jag har ingen aning om hur det funkar när man spelar one person shooter-spel. Men jag tänker, det är tur att andra föräldrar inte är som jag. Och att de faktiskt har koll. De har också koll på de flesta tjänsterna. En naturlig del av att man är insatt i sina barns liv är ju också att man har koll på vad de gör. De flesta föräldrar känner faktiskt till de tjänster som barnen använder, 61%. Man vet vilka barnen kommunicerar med och man känner till hur tjänsterna fungerar. Det är inte så många som uppger att de faktiskt har hjälpt barnen att registrera. Det är bara var fjärde förälder. Och var fjärde förälder är också aktiv på de tjänster som barnen är aktiva på. Och det är fortfarande en positiv trend, alltså till en viss del. Men majoriteten av svenska föräldrar är väldigt insatta i sina barns digitala liv. Och det imponerar verkligen på mig.
Därför att jag tillhör nog den här gröna stapeln snarare än det. Och när man tittar på svenskarna i internet, och det vill jag verkligen tipsa er om att göra, så har vi gjort generationsskildringar utav hur generationerna surfar och vilka tjänster de använder. Och här kan man verkligen få syn på vilken skillnad det är mellan mig född på 70-talet och barnen födda på 00-talet. Kika in på det. Nu till det som är viktigt för det vi pratar om här idag, nämligen skolan och skolbarnen. Jag har redan pratat om att skolans uppdrag är att se till så alla elever och barn i skolväsendet ska ges förutsättningar att utveckla adekvat digital kompetens. En förutsättning för det är ju naturligtvis att det finns digitala enheter i skolan. Som regeringen säger, barn och elever och personal ska ha god och likvärdig tillgång till digitala verktyg och resurser med syfte att förbättra utbildningen och effektivisera verksamheten. Det vi kan se, det är att det tycks vara så att man får tillgång till digitala enheter med ålder. Så om vi tittar på mellanstadiet så är det vanligaste att man har en klassuppsättning utav datorer. 89% utav mellanstadieeleverna har tillgång till en klassuppsättning utav datorer. Medan 32% har en egen dator, det vill säga en dator som skolan lånar ut. Och surfplattor ligger jämnt på ungefär var 50 elev som har. På högstadiet så är det fortfarande så att eleverna säger att det vanligaste är att man har en klassuppsättning. Det är 4 av 5 elever som har klassuppsättning av datorer. Men antalet egna datorer har ökat, så det är hälften av eleverna som uppger att de har en egen dator. Och surfplattan tycks ligga stabilt kring var 50 elev som har det. Skolan ska hjälpa till eller bidra till att eleverna utvecklar en förståelse för hur digitaliseringen påverkar individ och samhällets utveckling. De ska ges möjlighet att utveckla ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt till digital teknik, kunna se möjligheter och förstå risker samt värdera information. Utbildningen ska därigenom ge eleverna förutsättning att utveckla digital kompetens. Den här undersökningen som ni redan har noterat, den är gjord innan läroplansförändringarna. Så man kan se det som en nollmätning, det vill säga man kan se det som att det här är en mätning innan digital kompetens på riktigt har tagit sin plats i undervisningen. I vår rapport så har vi intervjuat elever och Nelson ger en bild av hur han använder internet i skolan. Han säger, totalt använder jag internet flera timmar varje dag, men på lektionerna är det som sagt nästan enbart för att lyssna på musik. Jag tänker att ni kan ha med hans röst när vi tittar på hur det ser ut. En sak som man ser väldigt tydligt är ju att om antalet digitala enheter, det vill säga antalet datorer har ökat, så användningen av privata mobiltelefoner minskat. Och i synnerhet på mellanstadiet. Det är bara 14% av eleverna som uppger att de får använda den privata mobiltelefonen i undervisningen. I högstadiet så är det 40% av eleverna som uppger att de kan använda den privata mobiltelefonen. Och när vi frågar eleverna vad de använder internet till i skolan så säger nästan alla att de faktiskt använder det för skolarbete. Har de tillgång till internet så används det för det som skolans syfte. 92% av mellanstadiebarnen säger att de använder internet för skolarbete. 56% för något annat. På högstadiet tycks man kunna hinna göra båda delarna. Och på gymnasiet också. Och det är också väldigt tydligt att när vi tittar på hur mycket man använder internet, hur regelbundet man använder internet i undervisningen, så ökar det med ökad ålder. Och då är det intressant att titta på de nedre staplarna i det här diagrammet. Det vill säga, på mellanstadiet så är den dagliga användningen 37%, på högstadiet är den 68% och på gymnasiet är den 88%.
Det vill säga vi tycks jobba på ett annat sätt med internet i skolan, eller skolan tycks jobba med internet på ett annat sätt på högstadiet och gymnasiet. Eller så upplever man att eleverna är mer digitalt kompetenta. Vi har naturligtvis frågat barnen om digital kompetens eller aspekter på digital kompetens också i vår rapport. Och vi har frågat om hur många elever kommer i kontakt med programmering. Och då säger 44% av eleverna att de har lärt sig programmera eller varit någon gång i skolan fått jobba med programmering. På mellanstadiet är det faktiskt 64% av eleverna som säger att de någon gång har jobbat med programmering. Så det är helt såklart att programmering är vanligare på mellanstadiet. Och vi kan också se att det har skett en förändring över tiden eftersom vi ställer samma frågor om och om igen. 2017 var det 43% av eleverna på mellanstadiet som sa att de hade kommit i kontakt med programmering. Och 2018 är det 64%. Man önskar ju att det här var samma rush även på högstadiet. Tyvärr är det ju inte så. Där är det 46% 2017 som säger att de har jobbat med programmering. Och 2018 är det bara 44%. Så där tycks det stå stilla eller backa lite. Men man lär sig ju inte bara programmering i skolan. Vi har ju också frågat eleverna ifall de lär sig. Vi har också frågat dem om vad de programmerar, ifall de programmerar i Scratch. Vi har alltså frågat rakt ut, använder ni Scratch i undervisningen? Och här kan vi se att Scratch används mer i undervisningen på mellanstadiet i år jämfört med vad det är tidigare. Det upplever både pojkar och flickor. Dock är det mer pojkar som kommer i kontakt med programmering på mellanstadiet. Det kan ju bero på att programmering ligger i elevens val i andra aktiviteter. Det jag tycker är roligast i den här statistiken, just i det här diagrammet, det är att på högstadiet så tycks Scratch-användningen har ökat bland flickor. Och jag tolkar det som att det är ett tecken på att skolan faktiskt har en funktion i förhållande till att öka intresset för programmering. Men det vet ju inte jag kan inte svara på det. Men pojkarna säger ju dock att de använder mindre Scratch i högstadiet. Så det här ser vi en skillnad mellan hur mycket pojkar och flickor upplever att de gör med programmering i Scratch. Ja, hur ser det då ut med källkritiken? Ja, i skolans uppdrag står det ju att de ska bidra till att utveckla en förståelse för en påverkan individ och samhälle. Det här är inte rätt citat. Men det vi ser i statistiken, och det ser vi om alla aspekter som vi ställer frågor kring digital kompetens, det är att generellt så är det ett sällanstoff. Och eleverna upplever att man undervisar mer sällan i det i år jämfört med vad man har gjort tidigare. Det vill säga undervisningen i källkritik är hyfsat någon gång varje månad undervisning. Det är ingenting som man jobbar med dagligen eller varje vecka eller flera gånger dagligen. Utan majoriteten av elever får undervisning i källkritik, men de får det inte så ofta. 2017, men det som är positivt, det här måste jag ändå lyfta. 2017 var det 92% som fick undervisning i källkritik. 2018 är det 91%. Så det är ju så att diskussionen och debatten kring vikten av källkritik också påverkar skolan och gör att eleverna upplever att det här är ett stoff som man jobbar med. Regelbunden undervisning i källkritik, och då har jag definierat det som att man fått det minst en gång i månaden eller oftare. 2017 var det 60% av eleverna som fick det. 2018 är det 44% då. Kanske är det fler än Nelson som upplever att källkritiksundervisningen kan se ut så här. Källkritik pratar vi ganska mycket om. Men jag bara pratat om det. Vi har inte gått ut på internet för att öva. Vi ser också att stoffet som rör
digital kompetens tycks bli vanligare att man bearbetar ju äldre barnen blir. Det vill säga, det är vanligare med regelbunden undervisning i källkritik på högstadiet jämfört med på mellanstadiet. Det vill säga, man får någon gång är det vanligaste man får på mellanstadiet, och på högstadiet så får man det kanske varje månad. Och vilken undervisning får då eleverna i källkritik? Ja, det är ju någonting som de som ska prata om efter mig i eftermiddag kommer att belysa. Jag vet att både Olof och Roger och nu har jag tappat ditt namn från Uppsala kommer att prata om det. Och även Lisa kommer att prata om vikten utav vilket innehåll. Men Ebba, hon säger att hon har lärt sig att på Flashback ska man inte tro på något. För det har jag lärt mig. Som jag redan konstaterat så är digital kompetens i den bemärkelsen som jag definierade i förmiddags ett sällanstoff. Vi har frågat om hur ser undervisningen ut i att hantera internet när det kommer till programmering. Ja, då säger eleverna att de någon gång har fått undervisning. Det är hälften av eleverna i grundskolan som har fått det. Men det är 9% som får det varje vecka. När vi frågar hur många som har fått undervisning mot nätmobbning så är det 82% som någon gång har fått det. Regelbundet, om man nu ser det som varje vecka, det kanske man inte behöver, det vet jag inte. Är det 8%? Källkritik är det som är det vanligaste. Upphovsrätt och säker användning, säkra lösenord. Allt det är alltså sånt som man har ganska liten regelbundenhet i undervisning. Man får det någon gång, en gång. Oftast en gång. Man får undervisning mot nätmobbning någon gång. För att visa hur det ser ut, det kan man titta närmare i rapporten. Men här kan man verkligen se att 64% av barnen på högstadiet har någon gång i skolan pratat om hur man ska hantera trakasserier på nätet. Och på mellanstadiet är det ungefär hälften av barnen. Men vi ser också att skolan gör jätteskillnad. Ni som jobbar i skolan, ni gör skillnad för elevernas kunskaper. Elever som har en egen dator eller en surfplatta från skolan, de kan också mer. Det vill säga, nu syns det går inte att läsa av det här diagrammet, så nu får jag försöka förklara då. På vänster sida har vi mellanstadiebarnen och de som är 72%. De har en egen dator eller en surfplatta från skolan. Och de upplever att de kan hantera frågor som har med nätmobbning att göra. Nej, det handlar om sökord här. De upplever att det är lättare att söka på nätet. Därför att de har tillgång till tekniken. Och så samma sak på högstadiet 84-74 helt enkelt. Vi har också frågat ifall de är bra på att avgöra om information är sann eller falsk i förhållande till om de har fått undervisning i källkritik eller inte. Av de elever som uppger att de har fått undervisning, där är det 66% som upplever att de faktiskt är bra på det i förhållande till 47%. Så man blir säkrare när man har fått träna. Det gäller även kunskaper i att värdera information. Jag har fått kunskaper, jag kan värdera information i sociala medier fullt ut. Och där ser man att de som kan det minskar. Det vill säga man ökar komplexiteten och förståelsen för det med hjälp av undervisning. Vi ser också att elever som har tillgång till en egen dator, de kan mer, och speciellt om de är unga. Det vill säga, om barn på mellanstadiet får tillgång till en egen dator så tycks de också få
kunskaper kring vissa aspekter utav den digitala kompetensen. Och det som står ut är framförallt, jag vet hur jag ska skydda mig mot kränkningar på nätet. I mellanstadiebarnen som har en egen dator, där det är de ratear sig till 4 jämfört med de 3,3 utan dator. Här gör verkligen tillgången teknik skillnad. Och naturligtvis sådana aspekter som handlar om att använda datorn i sig. Att jag kan lägga till program som jag, på en dator som jag har tillgång till. Skillnaden kvarstår på högstadiet, men den är inte lika markant. Det vill säga, även här kan vi se att elever som har en egen dator är bättre på att skydda sig mot kränkningar. Och de är bättre på att hantera datorn som sådan. Men annars så är skillnaden inte så stor. Så skolan är väldigt viktig för hur eleverna skattar sin egen kunskap och tillgången på teknik. Vi ser att alla dessa elever är stora internetanvändare. Men bara för att man är en internetanvändare så är det ju inte så att man är förberedd eller kunnig. Det här behöver ju skolan eller vi vuxna ta vårt ansvar. Och det visar alla studier som finns med föräldrar. Att föräldrarna förväntar sig att det är skolan som ska hjälpa till att undervisa och stödja eleverna i det arbetet. Det var Skolbarnen och internet. Ni hittar den på Internetstiftelsens webbsida iis.se/fakta. Där ligger rapporten uppe. Jag ska nu presentera Lisa Molin som är min nästa talare. Hon